Det är nästan lättare att tänka att hon inte existerar, att hon inte har, att hon alltid har varit en dröm, än att tänka att hon bara blev utsatt för det här. Så otroligt svårt är det att inta att det här har hänt. När vi träffar Johan och Hanna har det gått ett halvår sedan Tova Moberg dog. De berättar att de hade en nära relation med Tova under hela uppväxten och där tillfällena när familjerna samlades var viktiga. Så här är jag, Tova och Johan. Så här är jag och Tova. Och då är det nog jag som fyller år, ser ut som här, hade fått något paket. Och Tova ser bra sugen ut på att få öppna. Det är jobbigt att prata om. Det är det. Man saknar henne hela tiden. Och det blir ju en stor tomhet som alla känner. Speciellt när det blir de här släktträffarna som vi har flera gånger per år. Att man känner att Tova skulle också ha varit med här. Och här skulle man ha hört hennes röst. Tova hade bara några veckor kvar till studenten och planen var att den skulle firas tillsammans med kusinen Johan och resten av släkten. Men när Johan fick fira studenten utan Tova så valde han istället ett annat sätt att ha henne närvarande. Jag tog med Tovas studentplakat till skolan och gick tåget med hennes plakat. Det kändes bra. Johan och Hanna vet inte om de kommer att orka följa rättegången utan längtar mest tills den är över. Och saknaden efter Tova kommer alltid att finnas kvar. Det är ingenting som går att smälta. Det här. Man tar väl dagarna som de kommer, helt enkelt. Och även fast Tova inte med kroppsligt så känner man. Vi pratar ju ofta om att vi känner ju att Tova är alltid med oss.